Jag håller på att fixa lite här med ekonomin, ni vet. Börsen och så vidare. Hej alla och välkomna till Börskanalen. Det låter lite som att vi pratar om presidenten Börs. Men välkomna till aktier och fonder och bolaget, Bolags AB. Dagens video, jag vet ni har sett titeln, ni har sett min thumbnail och det är säkert jättemånga som kommer bara, Douglas, vad är det som händer här? Men jag helt ärligt tycker jag att hela den här situationen har varit otroligt rolig att kolla på. Och jag måste erkänna, personligen har jag inte rört, jag har varit på sidan om och liksom kollat på med glädje. Jag har gillat folks inlägg. Jag har liksom pushat folk till att spendera biljarder på det här. Bara för det tänker jag att vi ska idag kolla lite på de här så kallade postsen som folk har gjort. Men innan det vill jag dumförklara hela min publik. Och jag vill förklara lite situationen som håller på och händer. Jag tänker, för mig, jag är inte så jävla smart. Jag kanske har IQ 0,3. Den här är inte ens på. Så att det bevisar ju att jag, det där, allt det där var ju fake. Oj. Så jag tänker, jag har nu googlat hela kvällen och jag har hittat massa information om det här som sker i världen. Och för de som inte riktigt har hängt med nu så är förstås så pratar jag om GameStop och hur deras börs går på följande vis. Ni ser det här, för folk som inte liksom fattar. Nu tar vi in min lilla mus här. Det här är ju då 2016. Vad är det för år i år? 2021. Så det här är ju helt fel. Men här, titta här, här står det 2021. Så helt enkelt, alltså bara plain and simple. Ni ser ju här själva att börsen har ju gått otroligt upp helt plötsligt. Så nu, den har liksom gått från under 50, det här är ju då i dollar, inte i svenska kronor. Så under 500 ungefär kronor till drygt 400 dollar, 4000 kronor. Och in the excitement av hur mycket den har gått upp tänker jag celebrate med lite brownie. Och då tänker ni kanske, men hur har det här skett? Hur har det gått så här upp? Det ska jag berätta för er. Allting började på Reddit. Egentligen inte, fast jo, egentligen. Det började med att den här användaren, nu håller jag på att smaska här, förlåt, ursäkta. Förlåt för att jag äter brownies. Det började med att den här användaren med namnet Deep, och så här Value. Det är en användare på forumet Reddit. Han la upp för ett år sedan, står det där. Men jag vet for a fact att det är någonstans i slutet av 2019 la han upp den här grejen. Och det är på det här forumet som heter Wall Street Bets. Jag tror att ni har hört talas om det. Man har hört det lite runt om i världen nu för tiden. Hör man det ganska mycket. Han lade upp det här och då la han upp det som en YOLO. Och det är helt enkelt, man lägger massa pengar på någonting helt onödigt. Så helt enkelt har han skrivit det här, jag fattar ingenting. Men summan av kardemumman är att han har lagt in, ja, drygt 50 000. Så det här är där det börjar, någonstans mellan 50 000. Jag vet inte hur man läser det här. Det här borde jag ha lärt mig, men jag vet inte. Varför frågar ni mig? Jag som gör den här videon. Sluta. Jag vet inte allt. Alla kommer bara hata mig i kommentarerna för att jag gör den här videon och inte har någon koll. Men jag tänkte att det är kanske lite kul att få se lite facts, speciellt om man inte vet exakt vad som har hänt. Nu fortsätter vi. I alla fall, han lägger då upp den här bilden och det som är lite kul är att kommentarerna är otroligt negativa. Han har lagt in det här på det sämsta man kan göra. För att helt enkelt, 2000, vad det nu var, 16, 2000, 2019, 20. Ni ser ju här, det ligger inte bra till. Så att folk som lägger pengar i det här, varför gör han det? Helt enkelt, det ser inte ut att vara ett bra företag. Så många är skeptiska till det här. Så här ser vi då en kommentar från Green Walnut 3. Bid asking spread on these are ridiculous, good luck getting rid of them. Igen, det här vet jag inte riktigt vad det betyder. Bid spreading, bid spread. Fråga mig inte, jag har noll koll. Men det har ju någonting med det här att göra. Så alla i alla fall är negativa. Och så står det så här, ja, jag skulle sälja det här. Their value has huge fluctuations and they will likely sell very differently. You should sell now. Bla bla bla. Men den här deep effing value, han bara, damn, thanks for the advice. Boom.
skiter fullständigt i vad de skriver. Det är i alla fall nästa steg i historien. Han liksom, han skiter fullständigt i. Och tydligen också, han håller på och liksom lägger upp varje månad och säger, så här går det för mig. Som en liten badass. Liksom varje månad att han liksom säger, så här går det. Och så sitter alla och bara, alltså du borde ju sälja på en gång. Han skiter fullständigt i det här. Det här är nog en av de här månadsuppdateringarna som han gjorde. Där skriver någon, you dead bro. Och så skriver den här killen, han skriver, we'll see. Men det här är där det blir ganska sjukt. Han skriver, januari 2021. Det är ju legit där vi är nu. Eller nu är det ju faktiskt februari. Men det är ju januari, det är där den liksom höjs så jävla mycket. Alltså det är ju helt jävla sjukt, hur fan kunde han veta det? Jag blir helt jävla ställd. Men det är många som pratar om att de här Reddit-användarna, vissa är liksom hur jävla smarta som helst. De har stenkoll, även fast de verkar vara dumma i huvudet. Så jag tror att han är liksom, eller han är ju obviously väldigt smart. In secret. Och sen kommer boomen. Plötsligt så händer det. Plötsligt händer det. Så helt plötsligt har folk börjat köpa den här GameStop. Folk börjar helt plötsligt köpa den här för att det är liksom, det kommer upp på Reddit. Folk bara, är det verkligen så logiskt? Alltså, för hela grejen var, jag tror att anledningen till att han köpte från början var för att GameStop, de ligger så jävla bra. Det är inte så att de inte har några pengar. Han köpte dem och tänkte, alltså det är ju helt ologiskt att alla de här större företagen, de lägger pengar på att det här GameStop-företaget, det kommer gå i konkurs. Så de liksom bettar på ett sätt. Så de säger, okej, jag tror att de kommer gå ner 500%. Det kommer gå så här inom den här tiden. Och då om den gör det, då får de massa pengar. Men problemet med det här är att de lånar massa, alltså de har ju typ lånade pengar. Så det de gör är att de lånar experten här, oroa er inte, ni hör ju expert. De lånar pengar helt enkelt och sen när den går ner, då köper de upp det lägre priset och säljer. Men problemet blir då bara, om det går upp, då helt plötsligt har de lånat pengar samtidigt som det går upp. Så då om de köper, då blir det ju helt plötsligt dyrare. Så det som hände var att fler och fler såg det här och bara, nej men jag kanske ska slänga in en tusing, se vad som händer. Och då helt plötsligt går den här stocken långsamt upp. Nej, men det som händer i januari är att den börjar då gå upp ganska mycket. Och alla de här större företagen, de får lite panik. Och det de måste göra då är att de måste börja köpa tillbaka förstås. Det kostar ju massa pengar för dem, men de kan ju inte vänta hur länge som helst. Ju högre upp det går, desto dyrare blir det. Så de börjar köpa. Och i och med att de köper, då går ju allting ännu mer upp. Fler och fler företag blir mer och mer nöja, köper upp. Och sen kommer median, just för att den går upp så mycket. Och samtidigt då som Reddit pushar som fan på det här helt plötsligt. För att de här shorts-personerna, de som är biljonärer eller vad det heter, de måste ju liksom köpa upp och så vidare. Så det som händer är att de kommer till en gräns. De kommer till typ $470 ungefär. Jag vet inte riktigt. Det som händer är att företaget Robinhood, vilket är en app helt enkelt, där man kan trada, och jag vet inte riktigt specifikt vad det är för app, just för att den är amerikansk och man inte kan ha den här. Men det ska vara nog perfekt läge. Man behöver inte betala lika mycket i skatt, skulle jag gissa. Men man kanske måste betala något annat. Men i alla fall, det är det alla har använt. De är ju förstås, de har ju ett företag bakom sig på något sätt som backar dem ganska mycket, som heter Citadel. Och Citadel, de får ju aningen panik. Och då säger de till, ni måste stoppa det här på något sätt, fort som fan. Gör det nu. Och då gör de det. Så här har vi en bild. Alltså det här är ju helt sjukt. Här ser vi. Den ligger på 469.01. Fråga mig inte vem det här är. Det här är inte min screenshot förstås. Men titta här. You can close out your position in this stock, but you cannot purchase additional stocks. Vad i helvete är det som händer? Så helt enkelt, de har liksom låst. Du får inte köpa mer. Just för att de har ett företag bakom sig som säger, nej men nu måste vi chilla lite här. Se till så att de inte köper mer. Och det var ju inte så jävla bra.
Så nu har många lämnat Robin Hood för att it's a shit company. Jag är inte så här jätte, som sagt, ja, ni kanske har märkt att jag inte är jätteintressant. Skoja. Men ni får inte quote me av något det här. Det här är så jag har förstått det. Om ni har annan information, kommentera. Berätta för mig hur jag har fått allting fel. För det har jag säkert gjort. Och sen, det senaste som hänt nu senaste dagarna, för att det här är lite pre-recorded, vilket inte är perfekt, men jag gör det ändå. Det är att då medierna har börjat försöka sälja silver som det nya coola. För att jag antar att medierna står bakom massa större företag, har lite panik. Men det är så otroligt konstigt. För att de här företagen, de säger liksom, alltså de här mediebranscherna säger liksom, det här är det nya heta som Reddit håller på med. Och jag så här, jag scrollade lite på Reddit idag, på deras subreddit som det heter. Och alltså det är ju ingen som köper silver. Jag har även kollat på silvers, vad heter det, stock. Det ser ju inte alls spännande ut. Okej, det här var ju spännande här. Då ligger vi på 16. Nej men titta här, 30, aha, vänta, det här är ju i juli, okej, ja, okej. Ska vi kolla lite, okej, men nu kommer vi närmare här. Jo men titta här, går det upp här. Vänta, nej men vänta nu. $5. Okej, det här är Reddits nya big hit. Det är nu de kommer ta över silvret. Nu helt enkelt tänker jag att vi kollar lite på alla de här sjuka personerna som har lagt in massa pengar och hur det går för dem. Vissa är bara folk som har precis lagt in och andra är folk som la in längre tid sen. Exempelvis han då som startade hela det här. Det kommer vi som sista grej. Då kommer vi se hur mycket han har tjänat. Kom ihåg nu att han la in 50 000 till att börja med. I'm just throwing that out there. Så första killen, jag vet inte, det här var 3 timmar sedan. Jag vet inte hur det går, men han skrev så här: just bought 1 million worth of GME. Som att det är någon liten grej liksom. Är en till då, för 10 minuter sedan: still holding my 300 shares. Någon från Belgium, 18 000. Det skulle ju vara logiskt eftersom det står invested. Han har lagt in 18 000 och sen nu har han $72,000. Okej, 18 000 dollar är 151 000 svenska kronor. Jag vet inte om jag tänker rätt, men jag tror det. Och så säger vi nu att han har 72 000. Det blir 606 000 svenska kronor. This money is changing life changing to me. I could have sold at any time and been set up okay. So basically han bara lämnar. Så den här killen har ju då gått in med, jag vill säga, $129,000. Eller? Igen, jag ber om ursäkt, men jag tror att han har vunnit $400,000. Jag vill inte att någon ska lägga in massa pengar bara för att jag gör den här videon nu. Jag hoppas ingen gör det. Men det är ju helt sjukt att man kan tjäna så mycket pengar. Så här mycket har den här Deep Effing Value tjänat från att han la in. Alltså nu, jag vet inte, det kanske inte är så mycket, men jag själv tycker jag att det är relativt mycket pengar. Här har vi då resultatet. Vi har ett resultat. Han la in 50 000 ungefär och nu har den gått upp, jag tror, 13 miljoner. Tänker jag fel? Jag ber om ursäkt i så fall. Men jag tror att han har fått 13 miljoner dollar. Det är ju liksom hur jävla mycket pengar som helst. Och sen står det total 46 miljoner. Det tror jag är hans konto. Så att liksom alla andra grejer han har. Det kan också vara så att han har vunnit 46 miljoner. Men jag vet inte. Det är ju inte en liten summa. Men hela situationen bara är så galen. Och till och med, eller det jag har hört i alla fall, att han som 2008 liksom förutspådde att den här kraschen skulle komma, han har också lagt in pengar i GME typ ett halvår sedan. Men han var ju långt efter den här Deep Effing Value. Så det är ju helt sjukt. Han visste liksom innan det skulle hända. Jag förstår inte hur de här personerna tänker. De tänker jävligt smart. Jag kommer aldrig vara så smart. Och där har vi då the conclusion. Var smart. Nej, ska jag. Nej, jag hoppas ni gillar den här videon. Jag vet att den här var lite speciell. Och kanske folk tänker, jag tycker egentligen inte om såna här ekonomivideos.
Men jag tänkte att det var lite kul att se liksom hur mycket folk har lagt. Jag tänker, det var lite roliga facts kanske. Och om det är någon som inte hade någon aning om någonting, då kanske man fick någon slags idé i alla fall. Jag ska även länka i beskrivningen. Jag hittade en jättebra beskrivning av allt som har hänt. Så jag tänker jag länkar den i beskrivningen, så kan ni läsa från någon som är lite smartare än mig. Om ni tycker att det här var intressant och vill veta lite mer om vad typ hedgefunding och allt den där tråkiga ord som ingen har koll på förut. Eller jag menar tvärtom, som jag inte har koll på men alla andra har. Så med det sagt, nu hoppas jag att alla har stenkoll på aktier. Nej, egentligen inte. Vi fortsätter med vanliga videos efter det här. Jag tyckte bara att det var kul. Ha en fin dag. Så ses vi när vi ses. Hej då. Hej då. Jag är lite nervös. Tack och hej.